God morgon, denna tisdag morgon. Flaggan hänger stilla. Jag ändrade på den så den fick en annan vinkel och så ska den se ut. Och här har vi nummer 2, den hänger här på en pinne här. Ja, den hänger bra den där också. Och ni ser här, så fint är det nu. Gräsmattan börjar ta sig. Och så vidare, träna gröna. Nu ska jag sätta mig här. Nu ska jag inte ha 80 eller 90 grader mer. Här satt vår älskade Jenny igår med sin kille som satt vid sidan om där. Jag satt där borta i hörnet här. Det var fantastiskt trevligt att ha de här personerna hälsa på igår. För Jenny och vi har pratat så mycket om detta och igår blev det äntligen av. Underbart. Och det har regnat i natt och det är lite mulet, men det är så skönt väder. Fantastiskt fint väder ändå. Lite behagligare nu istället för den värmen vi hade häromdagen. Det var olidligt för min del i alla fall. Men nu är det skönt. Nu är det jätteskönt tycker jag. Alldeles lagom för min del. Och jag vill tacka dig Jenny och din underbara kille för ert besök igår. Fantastiskt trevligt alltså. Jag hade svårt att glömma det. Jag var som ett barn på julafton. Av glädje och så. Så det var väldigt trevligt. Det måste vi göra om igen Jenny. Absolut. Nästa gång får vi äta en bit mat när ni kommer, en god middag eller någonting. Det måste ju bli det här igår. Det var ju så andefattigt så det var ju inte... klockorna stannade ju. Men jag frågar, ni vill inte ha något annars en kopp kaffe så att... Då får man skylla sig själv. Och ni har inte klagat heller för den delen så att... inte det jag menar. Idag är det tisdag mina vänner. Och jag tittade på Tim som hade gjort en film ifrån... Var han var någonstans? Han var ju på något ställe igenom. I alla fall, han är ju en klippare, den mannen, Tim i Skåne. Verkligen en suverän kille tycker jag. Jag gillar honom jättemycket. Östen och Håkan lika mycket. Jag tycker de är jättefina. Det finns så många, han David Dalvins garage och... Ja, det finns så många att titta på som är så bra. Nu har vi Morgan Rose också. Han är också duktig och gör väldigt fina program också. Ska vi inte glömma. Verkligen inte. Och jag hoppas bara att det inte har hänt Christer Bigander något tragiskt. Jag hoppas det här får ett lyckligt slut. Att vi får reda på vad som har hänt. Och att han kommer tillbaka helskinnad och vid liv framförallt. Man är orolig, jag är orolig. Jag tänker på Christer varje dag och undrar som alla andra, vad är det som har hänt? Det här är så overkligt, det är rena science fiction på något sätt tycker jag. Och svårt att ta till mig det. Och jag känner en sån oro själv för Christer. Men jag ber till Gud om det finns någon att han ska ta hand om honom och skicka tillbaka honom till oss igen. Där han hör hemma. Det vill säga Tuben-familjen. Kan inte mer göra än be för dem och hoppas på det bästa. Sen får vi se vad det blir för gäst nästa gång här på 90 grader. Jag vet inte vem det skulle kunna bli. Men det ger sig väl. Ni är välkomna här av er. Ni som har vägarna förbi, det är bara att höra av er. Så kul att träffas. Det är alltid kul att träffas. Och träffa nya människor framförallt som man träffar på tuben då. Som följare och alla andra också. Så det är väldigt trevligt. Det är så jävla roligt alltså. Och knyta nya bekantskaper. Men mina vänner, med nästa ord så önskar jag er en trevlig fortsatt morgon och trevlig dag. Och ta hand om varandra så hörs vi och ses vi.
tjingeling från sheriffen i Angeles.